Hej alla där ute i cyberrymden. Jag tänkte att vi skulle prata om att det socialdemokratiska narrativet är igång igen. Vad pratar jag om? Lögn naturligtvis. Lögn, lögn, lögn. Det är ju det som är det socialdemokratiska narrativet. Vad handlar det om den här gången då? Jo, det är ju de två ministrarna Peter Hultqvist och Anders Ygeman. Ja, just han som fick sparken för att han helt enkelt kände till det här Transportstyrelseskandalen i över ett år utan att berätta det för statsministern. Va? Ja. Något man skulle kunna betrakta som ett hot mot riket och allt möjligt. Bla bla bla. Vad har de här båda ministrarna gjort nu då? Jo, de har gått ut med en pressträff och anklagat oppositionspartiet Sverigedemokraterna för att vara ett hot. Så här några dagar före valet. Va? Varför är de ett hot då? Är det så att de har sen 1994 gått omkring och främjat det största hotet för Sverige enligt säkerhetspolisen? Nej visst, det är ju ni socialdemokrater som har gjort det och fortfarande gör, går omkring och främjar islamismen. Va? Va? Anders Ygeman och Peter Hultqvist. Vad säger ni om den saken? Är inte det ett hot? Är inte socialdemokraterna ett hot mot riket och medborgarna? Det skulle jag hävda. Det hävdar jag. Men det var ju inte det handlade om den här gången. Det socialdemokratiska narrativet handlade ju om att det var återigen det här att Åkesson inte ville välja mellan Biden och Putin eftersom han inte ville hålla handen med någon av dem. Men det betydde ju inte att han valde Putin. Det betydde ju att han inte ville hålla handen med någon av dem. Det är en viss skillnad där, va? Och dessutom, som jag sagt tidigare, så sa han ju att han, självklart sa han dessutom, föredrog USA framför Ryssland. Det sa han faktiskt. Va? Men hur var det med Stefan Löfven? Det har jag tagit upp tidigare. Han ville ju inte välja mellan Trump och Putin. Han ville heller inte välja mellan USAs och Rysslands president. Va? Va? Sossar, vad säger ni om den saken? Det är okej när det är socialdemokrater som är ett hot mot Sverige. Eller hur? Är det så? Sossar, är det så? Vad säger du? Är det okej när sossarna är ett hot mot Sverige? Jag tycker det inte. Vad tycker du? Skriv om det i kommentarsfältet. Och klicka på att du gillar. Och
Sprid till alla dina vänner och bekanta. Klicka på att du prenumererar och den lilla klockikonen så att den skälver. Och är du rik så får du gärna, eller om du är fattig och är sugen på att vara snäll, så får du gärna swisha en peng till 0730467053. Det skulle du dessutom kunna göra om du är Anders Ygeman eller Peter Hultqvist. För de där båda, de tjänar alldeles för mycket. De borde skicka lite pengar till någon lite mindre rik person än sån som jag. Pssch!